Jag har blivit omvänd. Alltså, vi har ju en lång kväll här och det är diskussioner. Och jag tycker att det är väldigt mycket roligare att prata och ha en dialog än att bara rabbla själv de senaste veckorna. Sen den 30 september där vi lämnade fram återstartsutredningen från kris till kraft. Den ser ut så här. Så har jag varit runt i väldigt många sammanhang och talat om utredningen. Idag ett par tre gånger, imorgon fyra dragningar. Jag börjar känna mig lite som positiv nästan. Så att jag tänkte hålla min dragning ganska kort och så kan vi fördjupa oss i diskussionerna också eftersom en hel del har hänt även de sista veckorna sedan den 30 september. Men, och sen vill jag också säga att allt det som har hänt, nu fick man ju en väldigt mörk bild av den här filmen tycker jag, för det var ju en otroligt tuff period. Det är tufft för många fortfarande och vi vet inte riktigt vad som ligger framför oss. Men engagemanget i frågorna som vi mötte från dag ett när jag fick det här uppdraget i december och under de 7 månader som vi jobbade med det var helt otroligt och det fortsätter att vara det och det känns som att lärandet har ökat enormt i alla möjliga sammanhang, inte minst i politiken tycker jag och på många av myndigheterna där man har försökt skruva till på många sätt. Och jag vill också säga att väldigt mycket av det positiva som har hänt både med krisstödsinsatserna och att vi kunde göra utredningen som vi kunde och att det lyssnas på handlar ju om väldigt många parallella insatser. Inte minst från många av er som arrangerar den här kvällen idag. Alltså det är så många röster som har liksom fortsatt att formulera behoven, konkretisera och sådär. Jag tycker det är otroligt ja, rörande faktiskt och stärkande och hoppfullt också. Vi är många. Och jag har ju blivit är ju liksom affischansiktet för den här utredningen som särskild utredare och som ordförande, men det har också verkligen varit ett kollektivt arbete. Nu har sekreterarna, jag hade 2 sekreterare på heltid under hela perioden, Klara Thomsson och Ove Ander, som gjorde ett monumentalt jobb, och under sommaren fick vi en 3rd sekreterare, Miranda Olsson. Och de ska verkligen inte glömmas bort när det är jag som tjatar om det här hela tiden. Vi lämnade in dagarna efter den 30:e 9 flyttkartonger fullsmockade med olika anteckningar från möten och protokoll och rapporter vi hade läst och sådär som skulle in till arkivet i det här papperslösa samhället som vi har nu. Vi var en halv skog vill jag mena. Men i alla fall, helt korta, vad är det här för någonting? Jo, vi fick ett uppdrag från regeringen, ett omfattande direktiv att på då rekordkort tid försöka sammanfatta konsekvenserna av pandemin. Försöka synliggöra nya sätt att tillgängliggöra pandemin som har uppkommit under krisen och identifiera strukturella problem och kvardröjande effekter. Och vi identifierade då ett antal insatser och la fram förslag på både återstart men också utveckling. Och vi jobbade, som jag nämnde, i väldigt dialog med hela sektorn. Vi skulle titta på frågorna utifrån alla genrer och både utifrån nationellt, regionalt och lokalt perspektiv. Och dessutom då försöka fånga en situation medan den pågick. Så det gjorde vi genom att försöka lyssna så mycket som möjligt. Många av er här idag och många av dem som var med på filmen har vi pratat med och fått underlag från. Vi hade långt över 300 möten med väldigt många fler personer och läste också mycket material som vi fick inskickat till oss. För vi tyckte att det var otroligt viktigt att ha en flerstämmig berättelse. Och vi sökte aktivt upp, också med hjälp av regioner runt om i Sverige,
enskilda utövare, arrangörer och konstnärer i alla genrer för att få ett så stort geografiskt perspektiv med oss som möjligt också. Och vi gjorde också en begränsad men ändå viss omvärldsanalys till de nordiska länderna också runt om i Europa och andra ställen. Både kring hur man hade drabbats, hur man hanterade den akuta krisen och vad man tänkte framåt och vad man gjorde för insatser. Och vi döpte betänkandet till Från kris till kraft, och det är ingen självgodhet i det att om man genomför alla våra förslag så går man från kris till kraft, utan det handlade också om att diskussionerna verkligen pendlade mellan de två polerna nästan i varje samtal faktiskt. Och ibland var det ju väldigt tufft att försöka be om liksom konstruktiva idéer och förslag och på förändringar och nytänkande framåt när man träffar konstnärer, frilansare inte minst som befinner sig i desperata situationer eller överväger att lämna sina yrkesroller. Men vi kände som sagt en väldigt kraft i engagemanget och också i flexibiliteten, i omställningarna, i de nya arbetssätten och i engagemanget för kulturen. Också från många håll, inte minst från politiken. Det är ju inga nyheter för er, men jag tänker ändå att jag ska dra igenom de konsekvenser som vi verkligen såg som vi lyft fram på de här dryga 300 sidorna. Och det handlar om att det är ju restriktionerna för många blev ett näringsförbud i praktiken. Och att allra hårdast drabbade blev enskilda konstnärer, frilansare som hamnade utanför trygghetssystemet. Men också de kommersiellt drivna delarna av kulturlivet som förlorade väldigt stora intäkter. Att arbetslösheten ökade, att många yrkesverksamma övervägde att lämna sektorn och flera har redan gjort det. Och vi vet inte om de kommer tillbaka. Att nyutexaminerade konstnärer, som vi också såg exempel på här i filmen, har haft otroligt svårt att etablera sig och ta sig ut i sektorn för jobb. Att de internationella samarbetena har upphört och utbytena i princip helt. Och en fråga som vi fortsätter att prata om, som är väldigt viktig att förstå, som har att göra med att krisen så att säga och utmaningarna inte är över för att restriktionerna är borta, handlar om köbildningen i hela kultursektorn. Så tratten är liksom full i väldigt många bemärkelser på festivaler och på produktionsbolag, på teatrar och så vidare. Och det fortsätter att drabba utövare, upphovsmän och konstnärer. Därför att beställningar av nya verk skjuts fram till exempel. Och därmed också möjligheter till arbete och inkomst. Vad vi också flaggar för är att en försämrad ekonomisk situation kan leda till minskat risktagande. Både ekonomiskt och konstnärligt hos arrangörer och programläggare och så vidare. Och att vi ser en risk att mer kommersiellt säkra artister, konstnärer och programläggning kommer att prioriteras. Och sen så handlar det naturligtvis om den stora frågan, återvänder publiken? Och när och hur och i vilka volymer? Och det är ju avgörande. Vi valde att inte göra vår analys utifrån konstområdet för konstområde, utan att istället ta utgångspunkten i de kulturpolitiska nationella målen. Självständighetsmålet, som handlar om att kulturen ska vara en dynamisk, utmanande och obunden kraft med yttrandefriheten som grund. Delaktighetsmålet, som handlar om att alla ska ha möjlighet att delta i kulturlivet. Och samhällsmålet, om kreativitet, mångfald och konstnärlig kvalitet och att det ska prägla samhällets utveckling. Och så försökte vi identifiera vad som i relation till pandemin hindrar de här målen från att uppnås. Vi tittade också på, som jag nämnde, strukturella utmaningar, och vi har också lyft fram att kulturen på många sätt har varit underfinansierad sedan länge, och vi lägger också fram
förslag på att stöden framåt inte bara ska vara återstarts- och utvecklingsstöd utan också att det behövs permanenta stöd från 2024 och framåt. Jag sa att jag inte skulle vara långrandig, men nu blev det i alla fall. Så jag ska avrunda med att bara dra de 9 övergripande områdena som vi har lyft fram förslag kring. Det är ett 40-tal förslag som ser väldigt olika ut. Men de här 9 områden som vi identifierar är för det första att det behövs resurser och stöd på olika sätt för att möjliggöra återstart och i vissa fall överlevnad. För det andra att man behöver stärka de ekonomiska förutsättningarna långsiktigt. För det tredje att man behöver stärka och återuppbygga internationellt utbyte och samverkan. För det fjärde anpassa trygghetssystemen. För det femte att man behöver tillvarata digitaliseringens möjligheter framåt. För det sjätte att man behöver förbättra förutsättningarna för kulturella och kreativa näringar. Punkt 7 handlar om att vi tycker att man behöver stärka kulturskolan ytterligare och kulturen i skolan på andra sätt. Inte minst i relation till delaktighetsmålet. 8. Att vi behöver bredda deltagandet och minska snedrekryteringen i kulturlivet. Och under område 9 så har vi samlat flera mer komplexa frågor som behöver jobbas med ytterligare, till exempel att vi menar att det behövs en ny färdplan för filmpolitiken framåt och att det är ett brådskande arbete och att man behöver utveckla och förbättra kultursamverkansmodellen. Ett snack till. Ja, jag stannar där. Tack! Jag heter Sara Edström och jag är ordförande för Konstnärernas Riksorganisation. Och jag ska då börja prata, vi är då 4 stycken från Klyvskollektivet som ska prata och om återstartsutredningens olika grejer som vi tycker är extra viktiga som är mer kulturövergripande. Jag företräder ju bild- och formkonstnärer, ungefär 3400 medlemmar. Men jag ska prata om de sociala trygghetssystemen kopplat till återstartsutredningen. Och det gäller ju oss alla inom Klyvskollektivet. Det är så att utredningen är ju, den beskriver ju väldigt väl de problem som konstnärer i alla tider varit väl medvetna om. Vad gäller svårigheterna att ta del av trygghetssystemen. Och det är ju inte bara konstnärerna som är väl medvetna om detta. Den konstnärspolitiska utredningen som kom 2018 slår fast att konstnärer får betydligt mindre, i mindre utsträckning, ekonomiskt bistånd trots att de i genomsnitt har en lägre inkomst än befolkningen i allmänhet. Om och om igen har utredningar och siffror visat på problemet. Och om igen har vi krävt förändringar. Ett problem har ju varit att villkoren för konstnärer slentrianmässigt hamnat enbart på Kulturdepartementets bord. Men lösningarna ligger i en kombination av förändringar som behövs göras över ett bredare politiskt spektrum. Återstartsutredningen slår fast att kunskapsbrist bland beslutsfattare har identifierats som en anledning till att trygghetssystemen inte är anpassade till konstnärers villkor. Och det står också att kunskapen om konstnärers och andra yrkesverksamma inom kultursektorns villkor är liten hos politiker och myndigheter som befinner sig utanför kulturområdet. Den interdepartementala samverkan i regeringskansliet är viktig för att ändamålsenliga åtgärder ska kunna formuleras. Och vi upplever att det har växt fram en större sån kunskap i och med att pandemin verkligen har blottlagt hur svaga dessa system är för oss på en konstant basis. Det var paradoxalt som att vi blev synliga i och med att vi försvann. Det gick inte att blunda längre för den mängd professionella konstnärer och andra yrkesgrupper inom det konstnärliga fältet som redan innan just hade näsan över vattenytan och nu drabbades otroligt hårt. Och vi gläder oss att den nu tillsatta utredningen om sjukpenninggrundande inkomst förhoppningsvis äntligen ska komma fram med en lösning som även innefattar konstnärernas situation. Ett förslag som kommer upp både i återstartsutredningen och på andra håll är att göra stipendieperioder till överhoppningsbar tid. Och vi från Konstnärernas Riksorganisation, som ju företräder bild- och formkonstnärer,
Vi vet att för våra grupper är stipendierna en viktig inkomstkälla, och vi vill framhålla vår inställning att det måste utredas huruvida stipendierna ska kunna göra sjukpenninggrundande i sig. Den här frågan har blivit ännu mer aktuell i och med pandemin, eftersom bild- och formkonstnärerna har fått krisstöd som just en av de främsta sättet att stödja just bild- och formkonstnärer. Och det ger stora konsekvenser nu då, när så många, ännu fler, har levt på stipendieperioden. Och då, om man under eller efter stipendieperioden då behöver ta ut föräldrapenning eller sjukpenning. Och för övrigt är konstnärernas riksorganisation alltid, vår övergripande fråga är alltid att vi måste få skäliga ersättningar då vi anlitas för uppdrag. Och det är enormt frustrerande att vi ännu 2021 måste säga någonting så självklart. Och det är också, på tal om det återstartsutredningen också säger om breddad rekrytering, så tycker vi också att det är den enda åtgärden som fungerar. Att om man får skäliga ersättningar så att man kan leva på sitt yrke, då kan man också välja det yrket även om man inte kommer från ekonomiskt trygga form. Jag vet inte om du har 20 minuter. Hej och tack så jättemycket för filmen. Och tack. Goddag. Tack så jättemycket för filmen. Och tack till alla er som inte är anställda av en organisation som har bidragit så oerhört till både filmen men också kampen för kulturskaparnas villkor under pandemin. Det har varit helt ovärderligt, skulle jag säga. Både för att upplysa och öka tryck och bistå oss med argumentation. Och tack Linda för utredningen. Du sa att du kände dig som positivhållare. Jag tycker det var ett jättebra ord. För det är någonting värdefullt i det också, att faktiskt upprepa samma budskap om och om igen. Jag tror att många känner oss som positivhållare. Och plötsligt har liksom folk börjat lyssna på melodin lite grann. Positivt. Jag ska nämna allianserna, för det som är särskilt på vår arbetsmarknad är att det finns en arbetsmarknadspolitisk lösning som kallas scenkonstallianser. Vi har en musikallians, vi har en dansallians och en teaterallians som anställer frilansare, och sen när de är i arbete är man tjänstledig från sin allians. Och när man är i alliansen så måste man arbeta ett visst antal månader för att behålla sin anställning och så, men det skapar ändå en trygghet för de som är fria. Det är pensionsgrundande, man slipper gå in och ut ur A-kasseförsäkringen och så. Och det har varit en väldigt viktig lösning förstås för att man ska ha råd och möjlighet att vara frilansare. Problemet är förstås att inte tillräckligt många omfattas av allianserna, att inte tillräckligt många yrkesgrupper omfattas av allianserna. Och det blev extra tydligt under pandemin. Och även skulle jag säga för de som har förmånen att vara anställda av allianserna. Plötsligt så drabbades ju, alltså när alla institutioner stänger, när alla kontrakt annulleras, så hamnar ju alla de anställda tillbaka i alliansen plötsligt. Och då ska allianserna bära hela lönekostnaden. Idén med alliansen är att anställa de som är tjänstlediga hela tiden. Om ni förstår vad jag menar, det är ett bakvänt system. Plötsligt ska alla in i alliansen, och det var nära ögat att vi var tvungna att säga upp anställda i allianserna. När de äntligen, inte äntligen ska jag inte säga, men de verkligen prövades och verkligen behövdes. Det räddades i 11:e timmen av politiken, och det är vi mycket tacksamma för. Och vi välkomnar förstås fortsatta höjningar. Men vi ser också att det måste omfatta fler yrkesgrupper än idag. Jag tror att det kan vara svårt att bygga upp en ytterligare en fjärde allians och så. Det är inte omöjligt att det också är en väg framåt, men de allianslösningar vi har måste öppnas upp för fler yrkesgrupper, och det kräver förstås nya pengar. För som vår arbetsmarknad ser ut, den skiljer sig också för olika yrkesgrupper. Man pratar om bild och form, ni har ju i mycket mindre del än till exempel scenkonsten haft anställningar, historiskt också. Men det finns fortfarande på scenkonstområdet.
Men det gör att när vår arbetsmarknad har slagit sönder som den har till att helt gå över till frilansande, och sen kommer en pandemi som det här, då försvinner hela basen för vår försörjning. Och när trygghetssystemen inte räcker till för de som då är hänvisade till ett egenföretagande, så, ja, vi såg ju konsekvenserna här i filmen väldigt tydligt. Jag tror också att lösningar på de här problemen som man före pandemin, alltså det har talats om medborgarlön, det kommer upp igen frågan om konstnärslön och liknande. Allianserna är också en sån där, ett mind game som man måste acceptera. Vi pratar också om omsättningsstöd för enskilda näringsidkare. I början av pandemin var det någonting, det kommer ju aldrig att hända. Men det var ju självklart efter ett tag att det måste vi ha. För vi har verkligen inte bara uppmanats utan också i många fall tvingats till ett egenföretagande. Och när vi har accepterat den ökade rörligheten på vår arbetsmarknad, då måste också trygghetssystemen hänga med i andra ändan. Annars så går det inte att rädda rekryteringen, som Sara säger. Det är cyniskt att rekrytera människor som behöver sin lön för att klara sitt uppehälle till yrken som är beroende av ekonomiska nätverk och föräldrar med utlåningspengar. Tack, så satsa på Alliansen. Ja, jag företräder ju författarna och översättarna, och vi har ju inga anställningar och inga allianser. Och det gör ju att det blir ännu viktigare för oss det här med stipendierna. Stipendierna överhoppningsbara, ja, kanske, men ännu bättre, precis det som Sara var inne på, vi vill att de ska vara SGI-grundande. Och det är ju också så att det är arbetsstipendier. Vi arbetar under den tiden som vi får de här stipendierna. Och detta arbete blir ju till form av uttryck som går direkt ut tillbaka till samhället, så det är ju en självklarhet egentligen. Och det är klart att om de är då sjukpenningsgrundande, så kommer det att behövas lite mer pengar. Men å andra sidan så behövs det mer pengar om man ska stärka trygghetssystemen, så de måste helt enkelt få kosta. Jag tycker det är underbart med den här utredningen att man poängterar på så många ställen att det ska vara långsiktiga lösningar. Det har vi drömt om i många, många år, och man ser verkligen i utredningen att det finns sådana förslag. Det är jättebra. Det som jag saknar, eller som vi saknar, det är att man inte lyfter centrumbildningarna. De nämns inte särskilt, det nämns på några ställen med några exempel, lite pengar och sådär, men man problematiserar dem inte, man djupdyker inte i dem, man talar inte om vad de riktigt står för. Och de är otroligt viktiga därför att de är arbetsförmedlare över hela landet, särskilt för oss författare. Det är så vi får våra jobb helt enkelt, på skolor, på bibliotek. Och dessutom så är centrumbildningarna, de försvarar ju våra minimiarvoden. Så att hela landet blir ju uppmärksam på vad det kostar att ha en författare på en skola. Och vi, alltså, ni vet ju att det finns ju olika krafter i landet som hela tiden försöker dumpa våra arvoden, så att det är otroligt viktigt med just centrumbildningarna på flera sätt. Särskilt nu som Arbetsförmedlingen, Kulturmedia, ju har, någon som sa, halverat sin personal, och vi i författare, alltså författare och översättare, har överhuvudtaget får aldrig några jobb därifrån. Så det är otroligt viktigt för oss att de fungerar. Och jag tänker då, ska vi vara ett läsande folk, tänkte jag, så måste vi ju läsa. Det är ju väldigt enkelt. Så det finns så mycket man skulle kunna göra i centrumbildningarna just för författare. Därför behöver man verkligen stödja centrumbildningarna. Man ut med översättarna. Det finns en mängd nya språk i Sverige. Vi ska försvara minoritetsspråken. Ut med sakprosa författarna. Prata om källkritik, prata om fake news. Otroligt viktigt. Och man ska också ta ut kritikerna till skolor. Det handlar om att djupdyka i litteraturen, att den här komplexiteten i det offentliga samtalet inte får dö, har jag skrivit. Och det är faktiskt hotas just nu, det håller på att göra det. Och det är jätteviktigt. Så,
Men en sak som jag också tycker är väldigt bra med utredningen, det är att man föreslår att det ska utvecklas nya delar av kulturen i pandemins spår. Och det låter ju underbart, och då sätter fantasin genast igång. Och låt oss utveckla ljudboken och e-boken som konstform. Och då tänker jag på oss som står här, skådespelare, musiker, bildkonstnärer och författare. Vilka spännande böcker skulle inte vi kunna göra tillsammans? Mm. Tack för filmen. Återigen, alltså, den var ju extremt gripande, tycker jag. Man kastades tillbaks, tycker jag. Tack också till alla medverkande där. Det var starkt. Jag tycker att filmen också förstärker det som också utredningen effektivt förmedlar. Det är nämligen de stora behoven som finns i kulturlivet och förutsättningarna som kulturskapare och kulturlivet behöver. Och det är ju politikens uppgift att skapa förutsättningar för professionellt kulturskapande. Och där konstnärernas villkor naturligtvis är centralt. Nu har vi hört några olika perspektiv. Vi är ju en stor skara kulturskapare representerade i KLYS. Vi delar ju väldigt många behov. Det skiljer sig också lite grann. Och förutom det som utredningen föreslår om stärkta konstnärsstipendier, arbetsstipendier, som jag har hört om, och stärkta trygghetssystem, så förenar även ämnet upphovsrätten oss, men inte minst då det som jag representerar, nämligen musiken. Och här pekar ju utredningen på en viktig, alltså utredningen pekar ut implementeringen av DSM-direktivet som en bra möjlighet att stärka upphovsrätten. Och upphovsrätten är ju en av de viktigaste förutsättningarna för att yrkesverksamma kulturskapare ska kunna verka långsiktigt. Om inte äger rätten till våra verk och kan få själv betalt, då försvinner ju en stor del av den hållbara försörjningsmöjligheten. Och utredningen då, om vi ska gå in där, så är ju, den pekar ut då implementeringen som sker just nu. Det finns en DS ute. Och här tycker KLYS då att regeringen borde justera några förslag i det förslaget till implementering som finns, så att upphovspersoner och utövande konstnärers rättigheter stärks. Och där möjligheten att få skäligt betalt stärks i den nya lagstiftningen. Det är ju oerhört viktigt, som jag sa tidigare, att en fungerande upphovsrätt, särskilt på det digitala området, fungerar. Annars så dras ju en stor möjlighet till långsiktig försörjning bort. Och vi måste också tänka på, tycker jag börjar säga så här, att det är en viktig del i att tänka på återväxten. Nya personer, individer, måste våga sig in i ett professionellt kulturskapande yrkesliv. Annars så får vi inte det vi talar om, fria och professionella kulturliv som vi är förtjänt av och som vi har idag. Stort tack i alla fall för inbjudan och möjligheten att närvara här på det här seminariet. Det är väldigt, väldigt intressanta dragningar vi har fått höra, och riktiga sådana. Och inledningsvis så kan jag säga att jag tycker att det är lite svårt ändå att föra någon slags politisk debatt om en utredning. Det relevanta kommer ju sen att vara det regeringen lägger fram i form av förslag eller propositioner eller andra typer av förslag som regeringen kommer fatta beslut om. Men icke desto förty då, så har jag några kommentarer i ett slags moderat perspektiv på utredningen.
Och ja, en av de stora punkterna som väl ingen missade, framförallt inte i media, var ju den här, det här förslaget om kulturcheckar. Och det har ni säkert också hört talas om. Och där är vi moderater mycket skeptiska till ett sådant förslag, vill jag ändå säga. Dels redan för att det från början då är underfinansierat. Det handlar alltså om 585 miljoner kronor som utredningen föreslår att man ska lägga på detta. En ganska ansenlig summa, men eftersom att andelen medborgare över 18 år som ska få tillgång till detta är runt 8 miljoner personer, så kommer detta att handla om det dubbla egentligen. Och det är liksom det första anledningen till att vara lite skeptisk till förslaget. Det andra är naturligtvis att ur en slags rent värderingsmässigt perspektiv så tycker vi moderater att det är tveksamt att göra på det här sättet. Vi tycker att alltså, på längre sikt och i högre utsträckning så bör vuxna människor kunna betala mer för sin egen kulturkonsumtion om vi samtidigt riktar fokus på barn och unga. Och att det är där vi lägger mer utav vårt fokus när det gäller de offentliga insatserna. Och då, samtidigt som vi ju från moderat perspektiv, kanske föga förvånande, också ser gärna att man får behålla mer av sin egen inkomst i form av skattelättnader på jobb och pension, som ju då innebär att man mer frivilligt kan välja vad man vill konsumera. Det tycker vi liksom är en bättre ingång än att vi ska rent administrativt då lägga ut de här checkarna på 150 kronor för varje vuxen person. Det tycker vi är ett bättre sätt. En annan del i utredningen som jag egentligen då saknar och som jag inte kan klandra Linda och hennes gäng för i detta, det är ju den här delen om en breddad finansiering av kulturen. Alltså, jag har påtalat flera år från moderat håll, det är ju föga förvånande så att fler delar i samhället vill ha mer utav kakan av offentliga medel. Allt fler delar i samhället äskar pengar från staten och från kommuner och från regioner. Och i detta så behöver vi hitta ett sätt att, så att säga, stärka kulturens position på ett annat sätt än att det bara ska vara anslagsökningar som kommer kulturen till del. Och i det så ser ju vi gärna då att man breddar finansieringen med mer av privata medel, och att inte det finns fler förslag i den här utredningen än en statlig kulturstiftelse. Det har ju sin grund i att regeringen egentligen liksom la en våt filt över det här, därför att man sa ju i direktiven att man får inte titta på en breddad finansiering med skatteförändringar. Och det tycker vi är dåligt egentligen, därför att det hade varit liksom ett ypperligt tillfälle nu att göra detta i återstarten. Att titta på hur ska vi få in mer av privat finansiering i kulturen så att vi breddar finansieringen. Ett stycke i utredningen som jag tycker liksom sätter fingret på detta, som jag faktiskt tänkte citera. Det lyder så här, citat då. Dessutom behöver hindren för breddad finansiering rivas. Idag finns hinder, både formella hinder och hinder i form av brist på tradition i Sverige för breddad privat finansiering av kultur. Och det är precis så det är. Och vi tror att kulturen skulle stärkas av en breddad finansiering, och vi tror helt enkelt att en skatteutredning behöver titta på detta, till exempel för att gåvor ska vara avdragsgilla i en helt annan utsträckning än vad de är idag. Det finns ju, vi har helt enkelt brist på detta i Sverige, och jag tror att det skulle vara gynnsamt för hela sektorn om vi kunde titta på detta. Och sen, sist och slutligen, det finns ju många förslag, men ett förslag som vi håller med om, och det är ju produktionsincitamenten till svensk film. Det tror vi är helt avgörande för svensk films liksom framtid, därför att vi i våra nära länder runt omkring våra grannländer har de här strukturerna som inte Sverige har. Och det är ju en konkurrensnackdel som liksom drar kompetens och film ut ur landet. Och här håller vi helt med utredningen. Det bör ligga på 300 miljoner kronor per år. Det sa också Tillväxtverket i den här rapporten som man levererade för 3-4 år sedan. Medan regeringen nu i budgetpropositionen bara har föreslagit 100 miljoner kronor. Så att det är en del vi håller med om, vill jag säga. Och nu förstår jag att jag har dragit över mina minuter. Så att jag ska avrunda och vill säga att det finns många förslag. Man hinner inte ta upp de här alla idag. Men nu är det liksom, återigen då, inte Linda och utredningen vi debatterar mot. Utan till syvende och sist kommer det vara regeringen, även om vi har en övergångsregering nu, som ska lägga fram förslag att ta ställning till. Och vi moderater är liksom helt övertygade om att en rejäl återstart av kulturen behövs. Och att detta arbete behöver vidtas nu. Tack så mycket för inbjudan till den här kvällen. Jag pratade med en kollega idag, och när vi
gick igenom lite grann vad det var vi skulle lyfta för frågor, så sa hon, du kommer nog lära dig en hel del också, och det är ju helt rätt, så tack så jättemycket för den här lektionen, måste jag säga. Det finns många saker som jag känner att jag vill gå hem och jobba vidare med efter att ha lyssnat, inte minst på er från Klys, era fyra röster. Filmen var ju, håller jag med Linda Zachrisson, jag kände ett tag att oj, nu blir det här så tungt, nu orkar inte jag riktigt mera. Fast jag förstår precis att det har varit så här tungt. Och det är ju en väldigt samlad röst, och det måste man ju naturligtvis lyssna på och ta till sig utav. Egentligen har det varit ännu tyngre. Jag tror inte att den var överdriven, så att säga. Men jag tycker också om att se när det finns hopp och lite framtidsanda, och det finns det ju, för att det finns ett enormt engagemang. Men om jag nu kommer ihåg de här frågorna som vi skulle kommentera, så tycker jag att det är otroligt intressant med den här utredningen, att ni har jobbat så snabbt med så många förslag som ligger som en verktygslåda eller ett smörgåsbord, känns det ju som. Vad ska man ta tag i liksom? Vad får vi mest effekt? Och Viktor drog igenom ungefär de punkter som jag hade tänkt hålla mig till. Jag tycker då, till skillnad från honom, att kulturchecken är intressant. Men jag tycker att man ska fundera på om det verkligen är till alla vuxna. Jag har en inriktning på barn och ungdom i den här pandemin och kulturen. Jag är rädd för att man har barn och ungdomar som nu har bommat liksom inkörsporten till kulturlivet. Kan man hitta där lite spets på att få barn och unga in och både hitta, ta del utav och vara medskapare i kulturen, så tror jag att vi har jättemycket att vinna. Marika Lagerkrantz sa ju i filmen att idrotten, där pratar man ju bredd bara för att det ska finnas en elit. Jag har ett ben i idrottsrörelsen och har haft framförallt. Jag har sagt precis det här om kulturen. Den måste bli tillgänglig för fler och i hela landet. För mig som centerpartist så är det liksom alltid ett perspektiv att ta med. Därför tycker jag också att kulturchecken är intressant. Därför att det skulle kunna komma alla till del i hela landet. Och man väljer själv vad man gör. Däremot så tror jag att den ska smalas av för att bli mer rätt. Du får ju vifta nu när mina minuter har gått, det har ni gjort snart. Men jag har ju inte läst den här från perm till perm. Däremot så tror jag att de ideella krafterna, som ofta är scenen för kulturskapare ute i landet, behöver man lyfta och titta på. Vi har ju föreningslivet, det civila föreningslivet, som har tappat medlemmar, de har tappat inkomster. De är jätteofta ett besöksmål ute i landet, som också anlitar kulturskapare av alla era slag. Jag tror att där skulle man behöva, det kan jag sakna lite, även om det nämns, men jag tror att det är en jätteviktig grund. Jag tror att jag kanske klarar. Tack snälla! Ni hör det här på min röst att jag har varit på kongress. Det var ganska krävande att vara så många dagar på kongress. Jag var egentligen helt slut innan jag kom på kongressen, för jag hade lobbat så mycket för att kunna driva den här kulturpolitiska motionen som vi i Kulturarbetarnas S-förening då har plitat ihop på med 25 att-satser som handlade om allt ned från samlingslokaler, public service, det handlar om, som vi inte har pratat om här idag,
om kulturskolan och ja, i princip alla områden på kulturområdet. Och vi fick igenom det mesta. Det vi inte fick igenom var egentligen två att-satser, en som handlade om kultur i arbetslivet och en som handlar om kultur i vård och omsorg, och som vi ser som det här en tillgänglighetsfråga som du från Centerpartiet också tog upp. Jag är ju, alltså, när jag representerar Socialdemokraterna här så sitter inte jag i någon riksdag eller någon kommunfullmäktige eller så, utan jag är ju aktiv som skådespelare i vår förening. Jag var på ett möte här på ABF-huset för 15 år sedan och var förbannad för att situationen var som det var då. Och jag gick med i den här föreningen, och det här har vi långsamt då jobbat för att jag gick med i Socialdemokraterna, eftersom jag tror att det är det parti som ändå är mest kulturvänligt, som det finns en möjlighet att påverka. Så därför står jag här nu. När jag läser den här utredningen så blir jag väldigt glad. För det är så här som att vi helt plötsligt finns. Alltså det är ju så påtagligt med det system vi har att vi kulturutövare. Alltså vi finns inte i det här samhället. Med det system som är med typ trygghet för alla utom för kulturutövare. Och jag är en av de här kulturutövarna som inte haft någon inkomst på 1 år och 9 månader. Och när man säger det så tittar folk på och säger, ja men något har vi haft, ja. Ja, jag hade turen att få 2 såna här stöd på 50 000 kronor. Så jag har 100 000 kronor att leva på 1 år och 9 månader. Och jag har en man, men det har inte alla. Och de, vissa som har en man, som har, de är också kulturutövare. Så att, ja, ni förstår. Alltså det, den här filmen, den är en underdrift tycker jag. När jag ser omkring hur folk har i min bransch och i andra kulturutövares branscher. Så att, alltså det är egentligen obegripligt. Det var ju obegripligt redan innan. Man kunde sitta på, ni vet, möte efter möte med olika uppdragsgivare som inte tänker på att när jag sitter där på det här mötet så har jag inte någon inkomst. Alltså det var ju innan pandemin. Till den här utredningen då med magkänslan utan att ha satt mig in djupare i den här utredningen, så tänker jag på 2 saker, och det ena är överlevnad. Alltså brett så behövs det inte bara så där random att vissa utövare ska få stöd. Vi behöver rädda kulturutövarna nu. Det är en bit. Och den andra biten, det är att skapa arbetstillfällen. Och då tänker jag kulturskolan och kulturskolan. Om alla barn får kultur kontinuerligt i hela Sverige, då har alla vi kulturutövare arbete. Och då behöver vi inga stöd. Så långsiktigt så tycker jag att det vore en bra bit. Och även då arbetsplats kultur. Det är en tillgänglighetsfråga. Tjänstemän kan gå ifrån på lunchkonserter eller soppteater, men det kan inte LO-yrken göra. Kultur, vård och omsorg är också en tillgänglighetsfråga. Och den här centrumbildningen tycker jag är en sån här bra bit som Författarförbundet tog upp. Vi är redan sponsorer. Så det här med att sponsorer och breddad finansiering, det tror inte jag på. Ja. Tack för mig.